Välkomna till nytt avsnitt. Idag ska jag påbörja nästa bossstrid. Och det första jag ska göra är att återvända till Firelink Shrine. Men inte genom att ta den vanliga vägen som är ute nu, utan jag ska ta en liten genväg först. Bara vänta. Är jag på rätt färd nu här? Ska vi se. Just det, det finns ett annat ställe som heter Sands Fortress som jag är först till. Först ska jag bara lite snabbt och bara påbörja ett sidouppdrag. Det är lite så här subtilt och sådär, så att man... I ett uppdrag som, ja, det är lätt att missa. Säger att det är subtilt. Det här är stora portar. Det här stället är jättesvårt sen, men jag kommer att återvända hit sen när jag är ute. Så jag bara pratar med den här gubben där med, ja, hans hjälm ser ut som en toppen på en lök. I was absorbed in thought. I am Siegmeier of Katarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall. Or a gate, I should say. The thing just won't budge. No matter how long I wait. And oh, have I waited. Weighing my options, so to speak. That's took a lot of time on the other side. Still closed. Det var det. Man kommer möta på honom mer gånger sen. Om jag inte hade pratat med honom, då hade jag väl förmodligen missat uppdraget, typ. Förra gången så uppgraderade jag mitt vapen. Jag kunde inte uppgradera det eftersom... Ja, det är inte så. Jag ska försöka fixa ett annat svärd som heter Claymore. Men det kommer tyvärr bli lite svårt att få tag i det eftersom den där draken är i världen. Så då ska jag vidare här. För mig att det skulle finnas en sån här specialattack, men du är ett sådd, men det kanske bara är om man har en sån här, vad heter det, tvåhandsvärd. Det kanske bara är då som den där specialattacken gäller. Nej, det är skitsamma. Jag ska visa en genväg här som jag ska ta. Genom att man går in där i den där, ja, katedralen eller kyrka, då kommer han här. Ja. Så gör vi backstep, sådär ja. Så blir backstep igen här. Så. Så ja, nu, sådär ja, nu tog vi de andra tre här. Det är väl en bra atmosfär, ja, det är spelet. Här har vi... Det ser ju lite ut som en, ja, fästning eller katedral, kyrka. Okej, nu måste jag vara lite försiktig för det kommer en väldigt svår fiende här. Här har vi den. Oj, där. Okej. Nu kommer han här. Oj, oj, oj. Som han såg och slår, ska vi se. Försöka komma bort ifrån. Oj. Det är som att han måste göra backstoppen, så han försöker rulla där. Whoops, rull på hull. Hjälp. Ja, vi dödade honom. Och
Han blir spavnas ju inte, så om jag blir dödad nu, då kommer man inte se han längre. Så, då är det dags för nästa fiende här, och det är den trollkarl som står där. Först ska jag bara, det här bara döda de där. Först ska jag bara smyga mig på dem här, bortifrån här bara. Nej, hjälp! Nej, jag hann inte. Nej, nej, nej. Hoppa. Nej, nu dök han upp. Ah, hjälp. Nej, jag dog. Ah, det var kanske jag som var lite vårdslös där. Jag skulle ha åkt in på andra sidan istället. Tre stycken fiender och så den där trollkarlen. På övre våningen, det är ingen lätt match. Jag får se hur länge jag har den här skölden. Den är väl lite sådär. Night Shield. Ja, den är väl redan standard i försvar. Defense. Alltså var det förra avsnittet då vi fick den här coola, ja, hjälmen här. Som efter att vi dödade den där stora vildsvinet. Häftigt. Så, rulla. Så. Jag får nog ta med mig lite grejer. Man har ju rätt tungt. Ja, nu ser jag det. Rummet är tillbaka. Sådär. Ah! Okej, nu fort. Ute. Ah, hjälp. Nu ska jag ut härifrån. Gå in till höger där borta. Så ska jag besegra de där tre andra riddarna. Först innan jag tar mig den där trollkarlen. Ja, sneaky attack. Så ja, nu dog den. Sådär, då ska jag in till vänster här. Nej, så ska jag bara luta trupperna här. Så, en boulderhelm. Nej, den behöver jag inte. Nu kommer han här. Sådär, Boulder Knight. Så, då ska jag göra här, bara ta sol. Och sen när jag har öppnat den här, då har man öppnat järnvägen. Och om man då fortsätter bara rakt fram, då kommer jag ju komma till slut till där draken är. Till den här bron. Och den här nyckeln, basement key, den leder till ett ställe som heter Depths, som jag ska till senare. Depths är ett område som också heter Undead Burg, Lowerburg. Som är nedre våningen på den här Undead Burg som jag var vid tidigare.
Så ja, då dog de båda två där. Utmärkt. Nu ska jag upp den här hissen. Ja, just det. Först ska jag till, till det här skrinet. Och, just det, det är den där tolvkollen. Till det här skrinet, ja, som sagt. Och jag ta den här Firekeeper Soul. Och jag ska inte använda den nu, utan jag ska vänta tills jag kommer tillbaka till Firelink Shrine. Och så ska jag prata med hon som var stum nedanför, alltså det lärde ju ner som var innanför det här gallret. Det här är en värld, det här är en hiss som då leder, så nu kommer vi gå mycket snabbare och ta sig tillbaka. Vad ser ni, det här stället känner ni igen nu. Så här, nu är man tillbaka i Firelink Shrine. Ibland kan man hitta sådana här stall som blir som genvägar, som sagt. Så, då är det klart. Då ska jag iväg över och prata med den här, ja, vad heter han? Där har vi elden. Först jag bara ut, spara. Så. Och så ska jag gå ner till, hon då och Björn så att jag kan få en så. Nu har jag fått plus en, så då, nu är mina Estusflaskor mycket starkare. Så jag får mer liv för varje dag jag dricker. Jag tror att jag kan, kanske till och med kan höja upp det till 15 Estusflaskor. Så. Det jag ska göra, det är att bli människa nu och därefter så. Och så ska jag då reverse Halloween. Ska vi se här om det går att göra till 15. Sådär, nu har vi återställt vår mänsklighet, så vi är människa igen. Och så ska jag då göra sådana här Kindle om det går. Nej. Nej, men då är det någonting annat man behöver. För klära ut vad det var nu igen. Ja, jag hade glömt bort sen jag körde min förra spelrunda. Jag kommer att genomföra sådana summoning som gör att jag kan rekrytera en hjälpreda som hjälper mig i striden mot den här bossen, för den är väldigt svår. Det är inte bara en boss, utan det är två bossar. Så att den blir lite knepig. Jag vet att man kan försöka, att man kan köra det roligare och försöka klara dem själv, men jag känner att det är inte värt besväret. Jag vill komma vidare i den här let's playen. Men däremot så kommer jag försöka undvika att använda den hela tiden, den här samling, men just den här bossen kommer jag använda. Just för att den är väldigt knepig. Så, nu har vi dödat sådana Boulder Knight. Nu så kommer jag komma till ett knepigt läge, för det är massvis av sådana här, förutom den här stora Magen, så kommer jag komma sådana här massor med Hollows, sådana här Undeads. Så det gäller att vara extra försiktig här. Så, där kommer de.
Så ja, då är det bara den där mögeln som jag ska ta itu med. Han står här till, så man får vara lite extra snabb. Och även om man använder sköld och försöker slå på han. Oj! Han har bara inte här. Aj då, då får jag springa ner då. Och döda den där rackaren. Det är som är bra är om jag dör nu. Då kommer den att, då kommer han att försvinna. Om jag lyckas ha ihjäl honom. Så att först måste man. Aj då, det där var inte bra. Hjälp! Så dum du. Fan vad dåligt. Skit också. Åh, han förlorade ju manet ut så. Ja. Ja, det hade jag lite otur kan man säga. Nej, jag har i alla fall på stånd en till här jag kan använda. Så. Sådär, och så kan jag använda reverse Halloween. Sådär, nu kan vi gå tillbaka. Det var ju lite typiskt. Förhoppningsvis är den här tågkollen borta. I alla fall. Nu dog den i alla fall, så då. Så borde den använda vara borta nu. Fan vad dåligt det var. Ja, det var en av dem lyckades göra en sån här repost. De lyckades göra en sån här animation som när man är backstab och dödade mig där. Riktigt dåligt. Jag måste bara dubbelchecka bara så att det inte är för underlevlat så man. Jag får se. Det kanske kan gå bra sen när jag ska möta den där bossen. Jag ska nog byta den här skölden till en hidersköld, tror jag. Det är typiskt att jag inte kan använda min ja, vad heter det? Det är typiskt att jag inte kan använda den här Black Knight Shield som jag har på min andra dubbe. Den var ju riktigt bra när jag kunde ha den. Egentligen borde jag ju gå och levla 5900. Så jag borde ju egentligen gå och levla nu. Men jag gör det. Jag ska göra det sen. Strax. Jag ska först försöka döda den där bossen. Ja, det ska jag säga nu. Nu är den tillbaka. Varför att jag dog, varför att jag hade otur med att han hoppade ner. Så det var dåligt. Han är lite knäppiga de där plattorna. Nej! Ah, det är någon till sån där jäkla repost. Alltså. Jag var såhär, jag går tillbaka och levlar först. Sen tror jag. Så att jag så min gubbe är lite bättre. Och så har jag att nu har jag levlat upp en gubbe och jag är ut sån här reverse Halloween. Så ja, och så redigerade jag bort lite så ni slipper se. Det är tråkigt. Sådär.
Da tar jeg jo til råd til det jeg var tidligere, og du skal forsøke episode under bossen. Og du er sammen inn på den der karakteren. Jeg husker jeg glemte bort fiendene da. Så skal vi bare... Så, nå er jeg til den. Nå får vi neste. Ah! Just det. Ah, hjelp. Ja, så der er den underbånden her. Bra. Så får vi ta en drink. Ja, som du ser, nå er trollkarlen borte. Så, nå kommer de der jobbige zombiesene. Nå skal jeg opp her først og tante en gubbe, den der ene under sammen under karakterene. Man kan även få en bra ring av han, men den ringen får man ta sen när jag väl har... Da var vi riktig nære, så fort. Da, endelig. Ja. Den der gubben som jeg skal ta den der ringen ifrån, han kommer jeg ta efter på stunden i stedet. Så, jeg fortjener meg dette i alle fall, det var utmerkt. Jeg noterte nå efter igjen at jeg hadde meg som en soul som jeg kunne ha anvendt for å levele opp en gubbe. Men ja, jeg gjør det, så leveler jeg opp gubben sånn efter bostruden sånn. Oi, det var jo dumt, men det er bare at jeg tar en flaske og sender til bossen og sånn.
Her har vi Touch Summon Sign. Jeg tror ikke man budgeterer Night Solaire. Så ja. Nå så kommer han å hjelpe oss under striden. Så nu gäller det att vara snabbare. Oops, ursäkta. Ja, men det ser lite ut som färre av hans... hjälp, nu kommer nästa. Hans svans som gjorde att jag fick en ett vapen. Det var ju jättebra. Det nu är det bara snabbt att försöka besöka den här. Sådär ja. Ja, det blev lite lättare, men det är för som sagt, det är för att jag hade den här Night Solaire som var med och hjälpte till. Twin Humanities on Sunlight Medal. Skönt att den striden är över i alla fall. Här har vi tjurklockan. Där uppe i tornet där, det är ett ställe som heter Duke's Archive som vi kommer besöka lite senare i spelet. Ja, så är det dimma. Det ser ju väldigt, det känns väldigt så här ödsligt. Men man hörde ju den här musiken, det kändes lite så här... Ja, man fick lite så här mystisk domedåtskänsla, kändes lite som att nu är det verkligen avgörande. En avgörande strider. Nu kommer ett riktigt stort monster som är riktigt farligt och svårt att besöka. Det jag fick var en yxa. Ska vi se. Där. Gargoyle Tail Axe. Ja, den har ju 93 physical styrka och... Ja, den har ju physical damage reduction 55. Ja, det är väl sådär, kan jag tänka mig. Om jag ska kolla lite på information då. Slashed tile of the gradual guardian the bell of witness in the undead church of patrolling. In Anulondo, can be used as a bronze axe. Bends dramatic during large attacks, owning its nature as a tail. Så den är ju väldigt stark och bra att använda. Du använder den bara lite snabbt här. Ska jag visa. Så, oj, det här är nästan att jag inte kunde använda den. Vad står det för någonting? Unable to wield this weapon effectively. Det är otillgängligt att bära detta vapen effektivt med nuvarande stats. Ja, tyvärr. Mina stats är lite för dåliga just nu, tyvärr. Så det är därför jag är ineffektiv. Ja, men då kör jag Drake Sword fortfarande då. Tills jag får ta den här Claymore. Så är det. Vi måste som sagt bara komma förbi draken först. Det kommer jag nog kunna göra till slut. Så, då ska jag klättra upp här för stegen.
Nå må jeg ha glemt noen ting den gjør. Kanskje. Nei. Få se om han hittar något sånt. Hör du? Jag kommer ändå inte åt det ändå så. Pull lever. Nu slår vi klockan. Jag läste att om man hör den här klockan i ett annat tillfälle när man är i närheten, då är det för att det är någon annan spelare, en annan del av världen har lyckats ringa i klockan. Men jag tror att det bara gäller om man kör online. Jag tror inte det gäller om man kör offline. Offline, då ringer den aldrig. Jag tror det var för mig att det var. Jag kan köra fel. Kanske jag så att den ringer oavsett. Sådär, då ska jag ner här. Så får man väl se vad man hittar för något. Men för man bara ska möta någon handelsman här som är bra. Som ger dem många fördelar. Ja, där är jag nu. Greetings. I am Oswald of Kerry. The Park. And I'm out of friend. For thee. Come out to confess. But who can? For indeed, all sin is my domain. Kan man lära sig? Sådär. Och sen ska vi se vad det finns att köpa. Ja, här kan man köpa sådana här purchase då, om man får sådana här... om man får en sån här... curse, som sagt. Här kan man köpa två olika ringar om man vill. Jag vill inte ha någon av dem i alla fall. Om man råkar förstöra för sig själv genom att ta en handelsman eller så. Eller annan NPC. Då kan man gå till han. Pratar man och köpa för typ, jag tror det var typ 15 000 souls. Och så kan man göra så att de här NPC:erna blir neutrala igen och inte attackerar. Inte blir fientliga utan att de är vänliga igen. Så det är om man låter Atlantis, men om man låter Atlantis, då twittar över det, då är det kört för evigt, tyvärr. Då kommer du inte kunna återhämta, då kan du inte få tillbaka någon NPC där nu. Men det gäller bara om man låter Atlantis, om du dödar NPC:n däremot, om man dödar den, då är den borta för evigt. Som jag låter dö på min andra playthrough, då hade jag så här ihjäl, då låter jag Atlantis. Den här Undead Merchant som finns i Undead Burg. Så det blev lite körigt. Ja, nu är det klart. Nu är första klockan ringd. Så nu ska jag tillbaka till Firelink Shrine. Och prata. Oj, där kan man tydligen ta någonting om det nu går. Jag måste bara tänka på hur kom jag dit nu igen? Det var väl någon ett stöd gång eller någonting här kanske. Ja, där. Nu är det jag. Ska bara säga att det var någon soul som låg gömd där. Nej. Bra, då tar jag och tar den här soulen och bort och så ska jag tillbaka till Firelink Shrine och levla upp min gubbe. Jag ska nog lägga en del i styrka, vitality så jag får mer liv och endurance så jag får mer stamina.
Jeg kan ikke ha det litt lignende sånn som jeg gjorde med min første jobb, så det blir som en återupprepning nesten. Hele tiden at jeg ikke hadde denne hjelmen, og at jeg hadde denne Black Knight Shield, som også er veldig resistent mot eld. Den hadde jeg jo tur at jeg er litt stødende, men det, var, ja, det kan ha vært for at jeg hadde denne Great Sword, for den gjør veldig mye skade, spesielt når vi bor igjen. Og så er det også at jeg hadde den der Solær med meg som snøpte til, men jeg forstod faktisk at han ikke slok, han attackerede ikke denne dråten som ikke kjører, vet du, liksom. Jeg har ikke kjørt fel, han ikke gjorde det. Jeg har ikke merkt av det, men jeg døde jo den veldig snabbt. Så enten så var det Great Sword, altså dråtsverdet, eller så var det, ja, eller så var det Solær, då, han som hjelpte meg. Som hade ihjäl den här griffen. Drypan väldigt snabbt. Eller Gargoyle, vänta. Det är en sån här sten... monster som... finns som Mardustun och... olika sagor. Så, då ska jag... Nu är jag snart för lärare och äldre. Så vi ser vad han säger här. Somebody rang the bell. Wait, was it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. Oh, I'm part of an unknown instructor. Sounds like something. Never think to forge your weapons. You'd better find a smith box soon. Unless you enjoy swinging about with blunt instruments. What's wrong? Get a bit of a scare out there? No problem. Have a seat and get comfortable. We'll both be hollow before you know it. Stop us there, and I'll end up seeing us there with boxer. Han sa ingenting. The effectiveness of the teaching. Så, der, og sen skal jeg også anvende mine souls, for jeg får enda mer. Her har vi 6 stykken. Ja, nå har man jo enormt mye, så da kan vi gjøre at... Så, jeg kan nå levele den til, tror jeg. Jettebra, da er jeg level 23. Og 18 og vitality, endurance 18, og sen styrket, så har jeg 22. Nei, 19 mener jeg, 19 med styrket. Så, da er jeg klar, da skal jeg bare snappe ned her, og døde den her. Ja, snubben som jag räddade förut. Ah, hello there. I have your reward. Please,
accept it. I am grateful to you for freeing me. Not enough for Our futures are murky. Let's not be too friendly now. Well, what have we here? You leave me no choice. Så ja, det der. Det dog den. Konstigt. Jag trodde att det skulle... Det här var ju inte så bra. Får vi se om vad som hände med att starta om då. Det här var ju märkligt. Det var ju meningen att han skulle dö och sen så får man grejen automatiskt. Så är det där, nu det upp. Vad var det där? Ring of favor and protection. Boosts HP, ring your favor and protection. Boosts HP, stamina, load, breach for remote. Så att jag kommer inte kunna ta av mig där, för då går den sönder. Så det gäller att ta på sig den hela tiden. Så ja. Så nu har man mer hälsa, mer stamina och så kan jag bära mer grejer och sånt där. Så det är jättebra. Ja. Kan inte prata med någon mer. Så det här var allt för den här gången. Nu ska jag spara och så får ni se mer nästa gång. Hoppas ni gillade avsnittet. Hör oss nästa gång.